Hallå, hallå! Fixa fast så här, vaken som den. Hej, det är tant Frulda här. Nu har jag varit och storhandlat för mina två barnbarn kom hit i helgen. Detta ska vi äta bara. Detta. Jag heter Donna. Donna Apelqvist. Och idag ska jag gå ut och se om jag kan hitta någonting. Heter Rune egentligen? Hej, det är Donna Anderberg här ifrån mitt tv-program Donnas känslor och saker. Jag är hjärtligt välkomna idag och vi ska ha jätteroligt tillsammans. Idag ska Kent och Maja träffa varandra och det kommer bli jättespännande att se vad som händer i programmet. Jag själv ska vara med lite överallt och undersöka och så som vanligt. Välkomna, välkomna. Hej, det är tant Hulda här. Barnbarnen är hos mig idag och vi ska leka till lekplatsen. Hej, det är Hulda här. Nu ska jag sjunga för mina barnbarn som är hos mig. Peppe, vittelam, har du någon? Hallå, hallå! Fixa Frasse här igen! Helgen är räddad! Lite gott att dricka! Hallå, hallå! Fixa Frasse här igen! Den var stark! Goddag, det är Siv här. Nu har jag varit på Ullared. Det var jätteroligt här. Det var många människor som sprang runt. De var snabbare än mig. Nästan.